God dag och, dag och välkommen tillbaka. Vi fortsätter och jobbar på våran sida och om vi tittar på hur sidan ser ut nu så börjar ju saker i alla fall upp i headern att falla lite grann på plats. Jag tycker att menyn, alltså headerdelen här uppe, ser ju inte fin ut. Vi har blått här och grönt som accentfärg här uppe. Den här texten är dessutom på tok för stor och loggan är alldeles för stor. Så några saker vad det gäller headen vill jag fixa. Jag går in under dashboard och appearance och header footer blocks. Väljer edit with elementor på min header. Okidoki! Om vi börjar med bilden här. Den tycker jag är på tok för stor så jag markerar bilden och under... Nu ska vi se under style -tabben så kan jag då välja hur stor jag vill att bilden ska vara. I... Pixlar exempelvis. Jag kan dra min bild att bli... där tycker jag den verkar stämma. 301. Vi drar till med 300 pixlar jäm på den där. Nu stämmer storleken på bilden lite bättre tycker jag. Den behöver inte vara så där galet stor som den var förut. Eh, texten som vi har här tycker jag är på tok för stor också. Om vi markerar bilden här, den där knappen som gör att vi kan hantera just menyn. Och så går vi in under eh, Style. Vad har vi för stil på den här? Ja, vi har lite padding och sånt där. Jättetrevligt. Men det jag vill ändra är ju typografin på den. I dagsläget så är den satt att vara en primary headline. Och primary headline. Om vi tittar på den här så verkar primary headline. Jag vill inte ha den som primary headline. Den kan väl vara till exempel en body Då blir det någorlunda mer rätt i storlek tycker jag. Jag kan säga att. Jag kan ju gå in och ändra det här med lite mer specifikt också. Låt oss säga att jag kanske vill förresten jag tänker efter ha det som en secondary headline. Något sånt där. Det typsnittet funkar fint. Vad har vi för typsnitt? Jajamensan det är Oxygen. Jag kan här gå in och ställa vilken storlek jag vill ha på typsnittet. Ska vi dra till med 1,4. Ja, 1,4-1,3 kanske kan stämma. Den kan vara hur fet då? Vi kan väl göra den helt enkelt bold om vi vill ha en bold. Vad ska vi säga? Den blir lite för kraftig i bold. Om vi drar ner storleken till 1 EM-bold. Ja, men det där tycker jag funkar någorlunda. Jag kan sätta radhöjder och så vidare. Men vad vill jag ha för färg på texten? Jag kan välja min färgväljare. Vad har vi för textfärg? Vi kan väl ta den här blåa färgen. Nej förresten, vi tar nog den secondary color som vi har där. Vad vill jag ha för hoverfärg på den? Ja, I dagsläget har vi den här gröna färgen. Den passar ju inte alls vi kan väl ta min mörkblåa färg eller kanske till och med den ljusblåa så blir det lite mer skillnad när vi går över den. Jajamän, ja, men det där tror jag stämmer rätt så bra. Så nu har vi gjort lite förbättringar på header-delen där uppe. Tycker det funkar bra så vi trycker på update-knappen. Och tar oss tillbaka till eh, dashboarden. Återigen så går vi in under Pages. titta på all Pages. Och här har jag min startsida Edit with Elementor på den där. Nu ska vi nämligen ha en ny sektion här. I den här nya sektionen så vill jag ha tre stycken sådana här cards. Så jag trycker på plus och drar till med tre stycken kolumner på den där. I mina tre kolumner så vill jag ha tre stycken cards. Och det finns massvis med olika saker som kan ge mig cards. Jag kan exempelvis dra in en infobox. Så drar vi in en infobox och lägger där. Den ser ut ungefär på det sättet som jag hade tänkt mig. Vissa saker är lite annorlunda. Jag vill till exempel inte ha den där ikonen. Jag vill välja någonting annat och då kan jag då ladda upp en SVG eller jag kan välja ur Icon Library. Här har vi Icon Library som jag pratade om. Vi har massvis med ikoner att välja på. Det finns ikoner från Fontosum awesome och det finns ikoner från alla möjliga olika ställen som vi kan använda oss av. De ikonerna som finns här funkar alldeles strålande. Speciellt för att göra en demo. Jag vill ha ikonen gem. Så jag väljer gem-ikonen och insertar gem-ikonen där. Jag vill ha en button också. Man ska kunna i min callout kunna välja någonting. Så jag drar in en button och placerar där. Min button vill jag ha en text. Jag kan väl ta en text som påminner lite grann om ikonen där uppe. Jag vill att min vatten ska vara centrerad. Eh, vad vill vi ha mer? Jag kan väl markera min kolumn. Vad vill jag ha i mer i kolumnen här? Jag vill ha en... en jag vill att den så här ska se ut som ett kard. Så jag vill ha en liten tydligare border runt den här. Jag markerar kolumnen, trycker på... Style och Border. Och säger Border Type Solid. Blir det en solid border runt den här. Jättetrevligt. Jag kan markera kolumnen Box Shadow för att få en liten Shadow runt min box. Standardalternativen för Box Shadow blir bra. Jag kan ändra såklart allting om jag vill det. Jag kan, jag kan ändra lite allt möjligt här. Jag vill ju att den här delen ska vara röd exempelvis så jag går in under Style och Icon Color och under Icon Color så har jag min röda färg som kommer ifrån loggan. Så kan jag då ändra lite sånt där. Ja, om jag vill ha en liten större icon så kan vi väl ändra storleken på ikon till. Eh, dra till med något sånt där exempelvis. 87. Det var lite ojämnt. Vi tar då till med 80. Hur ser det ut? Ja, lite trevligare. Jag kan då ändra massvis med olika saker här. Eh, border på den här förresten. Jag vill ha en border radius på min. Sådana saker ligger under. Vad är det nu? Klick, klick, klick. <laughs> under advanced där man inte minst fel borde det finnas någonting som heter border radius. Hmm. Dum dum dum, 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 dum. Markera kolumnen. Border. Border radius. Här är den. Här kan jag då sätta en border radius. Om vi tittar på bilden så ser vi att jag får en mer och mindre tydlig border radius på den här. Låt oss dra till med. Ja, som ni såg här. Om jag skriver ett värde i någon av de här med den här Link Values Together knappen ikryssad. Så räcker det att jag byter på en av dem och alla kommer att bytas. Vad ska vi ta? Vi kan väl ta en ganska tydlig som där så jag får en 10 pixlar border radius på den där. Om jag går in under advanced tabben så kan jag då sätta marginal på det här för jag vill inte att mina kard ska ligga alldeles bredvid varandra. Margin kan vi ändra lite grann. Låt oss dra till med kanske 20 pixlars marginal på den där. Nu har vi gjort den första nästan. Jag vill ha den röda färgen såklart på min knapp också så jag går in under Style och sätter att background color på min knapp ska vara den här röda så den sjunger ihop med min färg som jag har där uppe. Jag kan då sätta såklart hover-effekten, den här hover-delen på min också om jag vill ha en icon color som är exempelvis den här Ska vi dra till med gula. Så när jag havrar så blir den gul. Det var hemskt. När jag havrar så ändrar vi ingenting. Den havrar tillbaka till den röda. Jättebra på det där sättet. Så jag kan då ändra alla sådana här saker. Jag har en animationsruta här. Vad vill jag ska hända? Vill jag att den ska pulsera? Jag kör musen över den. Vill jag att den ska pulsera och lysa till? Jag har massvis med olika effekter som jag då kan lägga på den här när jag kör musen över den. Vi kan wobbla lite grann. Wobbla. Wobbla blir trevligt. Vi kan lägga såklart lite mer energi på att få den här som vi ville ha den istället. Så på det där sättet så kan vi då göra oss en sån här eh, card som vi kan använda oss av. En annan kul cool grej som vi kan göra med komponenter som vi har gjort i Wordpress. Låt oss säga att den här delen nu är bra. Jag vill ha två cards till. Jag kan nu klicka där uppe på den där för att editera min kolumn. Om jag högerklickar. Jajamensan. Vi kan högerklicka och få då upp en Elementor-meny och inte den här vanliga webbläsar-menyn. Högerklick funkar nämligen i Elementor. Om jag säger att jag vill kopiera den där grejen så trycker jag på Copy. Om jag vill ha den grejen här högerklickar och säger Paste. Får jag ett kort till. Återigen högerklicka och säljer Paste. Och då får jag en till där. Nu blev ju layouten inte riktigt som jag hade tänkt mig så jag klickar på den här delen och antingen högerklickar och säger Delete. Eller om vi tar bort den där delen markerar den och på tangentbordet Klickar jag delete. På samma sätt så kan jag då ta bort saker och ting oavsett om jag använder tangentbordet eller om jag använder musen. Så jag gjorde en ikonlåda som jag ville att den skulle se ut och helt enkelt bara kopierade den och pastade in. Här, Här vill jag ha en annan ikon och den ska vara gul. Jag väljer istället från mitt Icon Library. Eh, jag filtrerar fram en Jedi-ikon och inserta den. Jag vill att eh, den tredje kolumnen, om vi markerar den, där vill jag ha en... Eh, dra till med en eh, Bluetooth, finns det? Jajamensan, det finns. Kan väl ta den Bluetooth-ikonen. Kan väl ändra lite text här och eh, skriva istället in texten... Eh, Jedi. Ska vi stava till Jedi också? Det är inte lätt. Och vad har vi här? Vi har texten... Eh, Bluetooth som vi vill skriva in där. Eh, den här vill jag ska vara gul så med ikonen vald och trycker jag på Style och väljer att jag vill ha färgen gul på den där. Min Jedi-knapp <gul> ska även den vara gul så jag väljer Style och eh, färgen gul på den där och eh, Bluetooth. Det är ju inte Bluetooth om det inte är blått så jag markerar den. Och under det här så väljer jag min... Ska vi ta den mörkblå färgen? Jajamensan, vi tar den mörkblå färgen. Knappfärgen där vill jag också ha som mörkblå så jag väljer den och trycker på att jag vill ha den mörkblå färgen på den där. Jag kan såklart välja att sätta att de här knapparna ska ha någon action. Jag kan skriva in vad det är för länk som jag ska ta mig till när jag trycker på den här knappen och så vidare. Men jag tycker att den här cards-sektionen numera är helt fine. Jag gör som vanligt. Jag lägger till en sektion som är tom och innehåller en stycken Spacer och jag ser nu att den här spacen, jag vill ha den lite större så att jag får lite mer mellanrum. Och sådana här saker hade varit väldigt bökiga att fixa annars. Men något sånt där, 129 var ett ojämnt tal. 120, hur ser det ut? Det där blir helt fine. Sådär, nu har vi gjort oss en ny sektion. Och eh, om jag inte är nöjd med någonting i den här sektionen så kan naturligtvis gå in och det texten jag ska ändra så kan jag trycka på Content-delen. I Infobox Content finns en liten text som jag kan skriva här. Jag kan skriva exempelvis just den här. Jedi och så vidare. För att ändra saker som finns i den här ikondelen här. Jag kan ändra allt möjligt i den här om jag vill ha några olika mellanrum och så vidare så kan jag markera. Och sen såklart och ändra hur stora marginaler jag vill ha och så vidare. Om jag vill ha någon special wobble-effekt och sånt där så kan jag ändra det. Den där ska väl för någon inte vara gul när jag wobblar överan. den. Den, får väl fortsatt vara, eller den ska inte vara röd. Samma sak den där blir röd. Det vill vi ändra till att den ska vara... När jag hovrar över den så ska den förbli blå. Men jag kan ju såklart ändra det till någonting annat också. Jag är färdig med den sektionen. Jag trycker på update-knappen och vi kan väl ta och återvända till dashboarden och titta på min sida som ser ut så här just nu i alla fall. Vi fortsätter om en liten stund med nästa sektion. Tack och hej!